Hej. Jag tänkte vara lite mainstream idag och visa dagens outfit, eller ja. För jag gillar mina kläder. Okej. Så idag kommer bli kul. Jag måste städa. Måste städa skitmycket innan jag går ut. Kom. Jag gillar mina kläder. Jag tänkte visa dem till er. That is fucked up. Jag fick ett fucked up MS av Matilda. Jag svarar snart. Vad gör ni idag? Kommentera. Kommentera vad ni gör, mina söta kycklingar. Ja, gör det. Så jag vet vad ni ska göra idag. Och om ni ska också ha kul. Hejdå. Eller typ. Okej, hejdå.